Andersson, jag är 15 år, spelar innermittfältare i Romlanda UF och jag bor i Romlanda. Det är med stor ära jag välkomnar Hanna Andersson hit till julkalendern på ungdomsfotboll.se. Välkommen. Tack så mycket. Vi inleder intervju med fem snabba frågor. Mm. Skidsemester eller solsemester? Solsemester. Matte eller fysik? Matte. Moppe eller cykel? Moppe. Göra mål eller spela fram till mål? Göra mål. Snapchat eller Instagram? Snapchat. Kan du minnas din första träning eller din första kontakt med fotbollen? Ja, min första kontakt med fotbollen var när min pappa, han spelade mycket fotboll när jag var yngre. Så jag kollade mycket på honom. Och min första träning var när vi tillsammans vid 6-årsåldern, både killar och tjejer från samma skola, spelade tillsammans. Och din moderklubb är ju Romelanda UF. Mm. Vad betyder föreningen för dig? Föreningen betyder väldigt mycket, som att jag bara har spelat i den föreningen. Den har också format mig till den spelaren jag är idag. Mm. Har det alltid varit fotboll för dig eller har det funnits andra, eller finns det andra sporter? Ja, jag spelar handboll också, som jag började med något år efter fotbollen i Kungälvs HK. Och just nu spelar jag i deras A-flickor. Och vi har varit väldigt framgångsrika då vi vunnit Partille Cup förra året och kommit tvåa i USM. Imponerande, grymt. Hur tror du att handbollen har hjälpt dig i din fotboll? Jag tror att vi har, eller att jag liksom har fått mycket fysik därifrån. Eftersom att det är en väldigt tuff sport med mycket närkontakt, så har jag blivit tuffare i mitt vanliga lag i fotbollen. Du har ju spelat med Romelandas damlag. Mm. Hur länge har du spelat där och hur har det varit för din utveckling att spela med damer, tycker du? Jag har blivit mycket starkare och mer fysisk och har fått använda mycket av min snabbhet i spelet. Mm. Om vi ändå är inne på Romelanda, vilken roll har du i laget? Jag menar, du är yngre än damerna till exempel, och hur tror du att dina lagkamrater hade beskrivit dig som? Även om jag är bland de yngsta i laget så har jag nog en väldigt viktig roll. Då jag är en av de som pushar på laget mest. Och jag tror att de skulle beskriva mig som att jag är en vinnarskalle. Jag gillar inte att förlora. Jag har bra blick för spelet. Och de skulle nog tycka att jag var målfarlig också. Mm. Hur är det att vara spelare i Romelanda? Det är roligt, även om det är en liten klubb. Men vi har väldigt bra gemenskap i laget. Och det är roligt att komma och träna på vår arena, Romeby. Du var inne lite på hur dina lagkamrater hade beskrivit dig. Men kan du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Jag tycker att jag som fotbollsspelare är snabb, fysisk, har bra blick för spelet, är målfarlig och vill inte förlora. Mm. Finns det någonting du känner att du hade behövt förbättra? Ja, det är min teknik som jag kommer lägga lite mer fokus på. Men annars så kan man ju förbättra allt, men det är väl det jag kommer utveckla mest. Mm. Om vi går in lite på din säsong då, så blev du uttagen till elitflicklägret i somras. Hur var det och hur gick tanken när du blev uttagen? När jag blev uttagen så blev jag jätteglad, såklart. Och det var häftigt. Eftersom att jag blev en av de 16 bästa i Göteborg. Och det var en häftig upplevelse att få komma dit och spela med nya spelare då jag inte kände någon innan. Så det var riktigt mäktigt. Mm. Och vad är elitflickläget ett av dina mål? Ja, det var ett av de största målen jag hade. Ni var där en vecka med matcher och träningar. Så vad tar du med dig från lägret? Det jag tar med mig är att jag har utvecklats som både spelare och som människa. Då jag inte kände någon innan. Och jag har fått lära känna nya kompisar som jag fortfarande har kontakt med.
och få spela rolig fotboll med sådana som var i min egen ålder. Jag får spela mot andra distrikt. Jag fick ju möjligheten att följa er under lägret och följa dig. Jag tyckte att du gjorde jättebra ifrån dig. Mm. Och det tyckte ju landslagsledningen också. Du blev uttagen till första landslagsläget på Bosön. Mm. Hur gick det för dig där? Det gick bra och jag var nöjd med min insats. Och det var väldigt mäktigt att få komma med till ett landslagsläger på Bosön. Och sätta på sig en landslagströja på internmatcherna var riktigt häftigt. Mm. Ja, vad häftigt. Varför tror du att det blev just du som blev uttagen till både elitflick och landslagsläget? Jag tror att jag är en allsidig fotbollsspelare som både har bra blick för spelet och kan spela till mina medspelare. Men också vågar gå själv och är målfarlig. Och att jag har glädje till sporten. Att jag tycker det är roligt och jag brinner för det. Så jag tror att de såg att jag hade roligt på plan. Mm. Du har ju haft, om vi går in lite på tränarfrågor, du har haft tränare i Romelanda men även ja, elitflick och landslagsläger. Vad är en bra tränare för dig? En bra tränare för mig är en tränare som lägger mycket fokus på laget och på individerna. Och som bryr sig om dem. Och som också vågar ge tips till både individen och till laget. Och som kommer med ett leende på läpparna till träningarna och tycker att det är roligt. Mm. Finns det någon tränare som du har haft eller har som beskriver det du just beskrev? Min pappa var tränare för mig ända sedan jag började i fotbollen. Och är det fortfarande nu i damlaget. Och det speciella med honom är att han tycker att det är väldigt roligt att komma till träningarna. Och det visar han verkligen och då vill man komma och träna. Vad härligt att ha sin pappa, sa ni. Är du en spelare som sätter upp tydliga mål med din fotboll? Eller har du liksom tagit till lite som det kommer? Jag är lite båda och, tror jag. Jag har både långsiktiga och kortsiktiga mål. Men jag tar det också som det kommer. Mm. Om det skulle ske någonting så tar jag det efter det. Mm. Du är ju ett bra exempel på att det går alldeles utmärkt att stanna kvar i sin breddförening och ändå bli uttagen till elitflick och landslag och så vidare. Hur skulle du vilja summera din säsong, din personliga säsong? Min säsong har varit över förväntan. Då jag inte visste när jag gick ut på fotbollsförhandling på våren att jag skulle komma med till ett flick och till ett landslagsläger. Så det var väldigt häftigt. Sen min säsong i övrigt har varit bra. Jag är nöjd och jag har utvecklats den här säsongen. Mm. Hur mycket fotboll är Hanna Andersson? Hanna Andersson är nog mycket fotboll. Jag gillar att komma till träningarna. Jag gillar att spela match. Och träffa kompisarna i laget. Och jag gillar nog mycket fotboll. Mm. Du har haft som sagt en väldigt fin säsong med elitflick, landslag och så vidare. Jag kan tänka mig att det är många klubbar som har hört av sig. Men vad väntar för dig framöver? Det är lite oklart vad som händer framöver nu. Jag vet inte riktigt om jag kommer stanna i Romelanda eller om jag kommer gå till något annat lag. Men det är ingenting som är bestämt än. Så vi får se lite vad som händer. Mm. Om vi går till intervjuns sista fråga då. Vad tror du att du gör om 5 år? Om 5 år hoppas jag att jag har utvecklats mer som spelare. Och att jag har fått bättre teknik. Och att jag tycker att det är roligt fortfarande. Och att jag spelar ganska högt upp någonstans. Mm. Får vi hålla tummarna att det blir så. Ja. Och tusen tack för att du ville ställa upp. Tack så mycket. Jag, Hanna Andersson, önskar ungdomsfotboll.se och alla läsare en riktigt god jul och gott nytt år.